Någonting som är väldigt viktigt för just hur du kommer uppleva Cykelvasan och de olika loppen är valet av däck och valet av däckstryck. Tittar vi just på däck så är det framförallt mönster som är den stora skillnaden. Detta däcket är ett bra allround-däck för just Cykelvasan. Det har en bredd på 2,2 och tittar vi på 2,2 tum ska jag säga. Tittar vi på mönstringen så är det ett bra allround-däck med lagom mycket mönstring. Inte så stora dubbar. Och sen har du en ganska slät anläggningsyta i mitten som gör att det rullar bra. Så dubb som ger säkerhet men också en bra anläggningsyta och ett mjukt gummi som ger kontakt med underlaget. Tittar vi sen på däckstrycket så precis som för väldigt många så skulle jag säga att det här är lite för hårt. Det är ganska vanligt att man pumpar däcken lite för mycket och har lite för högt tryck i. Tror ni att ett hårt däck ska rulla snabbare? Snarare är det så att det studsar mer på underlaget och då får du inte kontakt med underlaget och du får inte samma drivning. Det blir också stötigare och jobbigare. Så rätt däckstryck. Du vill inte riskera en genomslagspunka, men du ska också få grepp och kontakt med marken hela tiden. Drivningen är A och O. Så fundera över däckstrycket. Någonstans mellan 1,5 och upp till 3 bar beroende på vad du har för däcksval och vad du väger och även din körstil.